MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet.com, av spelare för spelare, Steel Series och Orkbyte. Ben Henderson besegrar Frankie Edgar och blir ny lättviktsmästare. På lördag tar Martin Kampan sig an Thiago Alves för UFC on Fox 2. Vi pratar med Alexander Gustafsson om hans kommande match mot Lil Nog på UFC Sweden. Välkomna till MMA-panelen. Onsdag, klockan är 8, eller vilken tid du nu väljer att titta på det här. Mitt namn är Paul Elvaje och vid min sida har jag ingen mer än den livsfarliga mannen Cobra Kai. Jag vågar knappt säga namnet. Simon Kölle. Tjena, tjena. Min eviga sidekick. Och idag har vi ingen mindre än Alexander Gustafsson som gäst här i studion. Tack Sanna. Kul att vara här. Ja, kul att äntligen få ha dig här. Mm. Hur är läget? Jo, det är lugnt. Det är lugnt. Jag har precis kommit från träningspass nu, så att, det är helt lugnt. Mycket träning nu, va? Eller? Ja, ligger i. Hård körning, för du har inga så stora grejer på gång just nu. Nej, det är inget speciellt. Alltså. Jag tränar bara för att hålla igång. Ja, ja, lite motion sådär. Ja, så lite bicep curls. Ja, det är bra. Sommar kommer snart, man måste armarna på plats. Precis. Flexa gans. Då är det. Ja, trevligt. Ja. Vad kul. Vi kommer självklart diskutera mycket mer om din Sveriges stora gala, om man säger så. Och även din. Jättestort för dig och sjukt stort för Sverige också. Men... vi hade en stor gala i helgen, UFC i Japan, där vissa tyckte att det var ett kontroversiellt slut på Benson och Edgar-matchen. Andra tyckte att det var väldigt självklart. Simon, vad säger du där? De var helt självklart, men jag tycker inte heller att det var så kontroversiellt, om man säger så. Men, ja, men Edgar är ju riktigt vass. Henderson kändes stor och i viktklassen överlag, så här, kändes som att han har ju mycket att ge verkligen. Nu känns det verkligen spännande vem som kommer möta Edgar också. Pettis tänker man ju naturligtvis på. Vad tror du om en rematch där mellan dem? Det tror jag på absolut. Det vore rätt kul att se faktiskt. Jag tror det skulle bli lite annorlunda. Dana White gick ut och sa att han tyckte att Edgar vann den matchen. Och när han har gjort det förut, då brukar det bli en rematch. Så att det är också ett alternativ att de får mötas igen. Men vad skulle du helst se? En rematch eller en match mot Pettis? Alltså, jag tycker Edgar är värd en rematch, absolut. Jag tycker han ska få sin först och sen så får man utgå därefter. Känns att... Håller jag med om. Absolut. Men annars då, matchen, vad tänkte du? Var det så som du hade tänkt ungefär? Eller? Nej, jag trodde Edgar skulle ta den faktiskt. Med ja, hans snabbhet och hans fotarbete och sådär. Hans boxning och brottning, liksom, han är ju riktigt bra på det han gör. Liksom. Och jag menar, det finns ingen som har det han har. Liksom. Men den stora nackdelen är att han går runt på vikten. Liksom, väldigt liten i sin viktklass. Och så att, men jag trodde att jag skulle ta det, men så blev det tyvärr inte. Benson var ju faktiskt nästan ett huvud längre än Edgar också. Han kändes väldigt, väldigt lång. Men det som förvånade mig lite, som jag tänkte när jag just såg den här matchen, var på slutet att det kändes som att Benson hade kunnat gått på så otroligt mycket hårdare. Medan sen när det var de sista 20 sekunderna så bara flög han på och började smacka. Vad är det som gör att man avvaktar så hårt? Att vissa väljer att grinda ut matchen och förmodligen ta en decision? Det kan ju bero på att man vill... spara energi helt enkelt. Det är en femrondare liksom. Det är en lång match och så. Så att man safear lite liksom. Och sen så när man vet att det är en rond kvar, eller att då höjer man tempot bara. Ett par minuter kvar i sista ronden liksom. Så att kan ha varit det. Jag vet inte. Han kändes inte trött alltså direkt, Henderson. Nej. Men, och sen han sparar nog energi helt klart. Men just att man safear liksom. Det, alltså personligen skulle inte gått ut om det var fem ronder, liksom gått ut och liksom, ja, 200% liksom första ronden redan, utan man håller sin taktik och jobbar på sin gameplan hela tiden, och sen när man vet att man har matchen, det är då man kan börja. Man lägger in en ny växel och man kan verkligen gå all in. För att
risken finns ju alltid att man kan åka på en lucky punch eller någonting. Liksom. Så att, han är lös och skön stil, liksom, tycker jag ändå. Det påminner lite, så här, det är som att han leker lite som John Jones och Anderson Silva, som körde den. Men det, det är just det, att de har ju räckvidden och längden. Liksom. Då finns det att då kan man leka lite mer om man känner att man har rätt distans. Vi hoppar in på nästa match. Vi hade Rampage mot Ryan Bader. Vad har du att säga om den matchen där, Simon? Du hade faktiskt tippat Rampage som vinnare. Jag tippade Rampage som vinnare innan, tidigare under veckan. Sen så valde jag att tro på Bader när Rampage kom in överviktig och var skadad dessutom. Han gick ut och sa att han hade skada, men han ville inte säga exakt var. Det var så här, vart kan det vara då? Han hade inte kunnat springa. Liksom. Det, foten eller knät. Det var ju bara de. Och jag tänkte att det är... Bader var, så det trodde jag under kvällen där. Men du tänkte också Rampage innan, antar jag, eller? Mm. Nej, jag trodde helt klart på Rampage. Jag hade faktiskt ingen aning om det med knäskadan. Men fortfarande, liksom, det är ingenting han kan skylla på. Liksom, utan går man in och accepterar en match, så tycker jag då ska man vara 100% och liksom, då ska man verkligen gå in för också. Så att, det är absolut ingen ursäkt att han har skadade knä så i efterhand. Nej, absolut. Bader åkte på en liten flygtur där också. Och blev knockad. Han sa det efter att han blev faktiskt knockad där under den. Jag trodde på Rampage. Liksom, han har den här knockout. Liksom, han har power i sina slag och ett helt sjukt takedown defense. Liksom. Och jag trodde absolut att han kunde avsluta Bader. Men... Om du skulle få välja av de här två motståndarna i en liten drömmatch, vem skulle du välja, Bader eller Rampage? Med Rampage, såklart. Om han är sån kult kille. Ja, alltså. Det är en legend. Liksom. Ja. Så att, plus att du har mött en del Bader-personer. Alltså, ja. Nej, men det hade varit nära att få möta Rampage, absolut. Mm. Och känna på när han liksom tar tag och bara lyfter upp dig. Slamma mig ut. Om det gäller att rida ut stormen då, på något sätt, eller? För det var ju Bader också, gjorde andra också. Ja, hålla distansen liksom och hitta luckorna och försöka hela tiden pricka honom. Göra honom lite frustrerad. Han slår sig mycket med känslor. Liksom. Mm. Det är oftast en stor nackdel. Mm. Jag tänkte att vi ska gå in på förra omgångens tipsrad med Unibet. Nu blir det intressant att höra Simon. Krypa till korset-segmentet. Exakt. Absolut. Jo, Ilir Latifi var gäst förra veckan och han trodde på Akiyama, jag trodde på Shields. Shields vann den matchen. Sen trodde vi båda två på Frankie Edgar. Och ja, den gick till Henderson. Sen hade vi båda två Rampage, men där ändrade jag mig sen inför galan. Det är min ursäkt i alla fall. så kan det gå. Mm. Tror du att Illir ändrade sig till galan också? Vad gäller det tror jag säkert. Så vad blir vinsten? Nej, men alltså, allvarligt, så det man ska tänka på där när man spelar framförallt, det är ju att hålla koll på invägningar, hålla koll på allting runt omkring. En intervju där Rampage förklarar att han är skadad och så här, då får man dra liksom, växla lite av det och se vad som händer. Och så, för det var inte som att Bader gick ner i odds då, utan hans odds stod kvar 2,70. Det var under matchen sen det gick ner. Så att ja, om man är ute efter pengar så kan det vara en väg att gå, att hålla koll liksom, och så, när man lägger sina bets. För att fighters mörkar ju, eller hur? Skador och sådana grejer. Mm. så brukar det ju vara. Liksom. Ja, skönt. Vi har fått höra Simon krypa till korset lite snyggt. Här. Det gillar vi. Allt var fel, nästan. Nej, inte rätt. Det är bra. Alltså jag blir lite fascinerad av UFC. Jag tycker det känns ibland som att de kör nästan en rockstjärneturné. Lite så här Rolling Stones, vi tar ena landet efter det andra. De går från Japan till Australien. Nu är det UFC Unfox 2 i Australien. Där main eventet är Thiago Alves och Martin Kampmann. Vad säger du om det? Om main eventet? Mm. Ja, det är ju spännande main event, verkligen. Thiago Alves som mötte Pappi senast och kom tillbaka efter en förlust mot Rick Story. Och vi har ju Kampmann som vann mot Rick Story, så att det är ju intressant av den anledningen där. Thiago Alves 19-8 nu i rekord, 1,78 lång, lika lång räckvidd, 178 cm, 1,65 på Unibet. Mot Martin Kampmann, 18-5 i rekord. Han är både längre räckvidd och är också underdog till 2,15. Jag tänker mig att
man kan titta på den matchen tidigare här, att båda har ju mött Story och kanske se någonting och sådär av det, eller hur tänker du? Ja, absolut, det kan man göra så, fast liksom, style makes fights. Så det är liksom, det är ingenting man ska gå på helt hundra så. Nej, men matchen här mot Pappi också, den var väldigt intressant, för att du var hård debut alltså. Absolut. För att komma in och möta Thiago Alves som inte är någon duvunge alls. Ja, det var tufft. Och sådär, men Kampmann är han är annorlunda än Pappi, känns det som. Man går inte lika mycket på styrka, lite mer, mer teknik. Kanske. Han har ju så mycket rutin också, Martin. Och han har ju varit med i UFC ett tag nu. Och liksom, ja, han har ju haft sina krig liksom. Så ja, att det är mycket rutin där liksom, och om man ska jämföra Martin och Pappi. Det skulle vara en intressant match också. Ja, Martin och Pappi. Jag tror inte att det är helt klart hur det skulle gå där faktiskt. Men nej, men Martin, han är grym, för att han är så här, han har varit med i väldigt mycket krig som du säger, men blivit lite bortdömd och så där också. Jo, att han inte riktigt har, i alla fall tidigare, fightat så smart för poängdomarna sådär. Är det någonting du tycker man ska ha i åtanke? Absolut, alltså, man ska aldrig låta en match gå till domarna överhuvudtaget liksom, utan... Jo, nej, men det är klart, men jag tänker mer på i sitt fightande, ska man ha i åtanke att jag gör den här extra nedtagningen nu, alltså för poäng? Absolut, och... absolut, liksom man ska ta de chanser man får liksom, och man ska inte köra safe, eller köra safe menar jag med att man ska inte fightas liksom säkert på så sätt att det blir en tråkig match, utan man ska fortfarande liksom ta chanser, och sen så absolut att man har det här i åtanke att får man en lucka till nedtagning, då ska man absolut gå på den och så. Man ska liksom absolut, man ska inte tänka på att oj, jag kanske blir trött, eller jag kanske liksom eller jag menar, ja, ofta så säger det att man är rädd för att bli trött liksom. Med att man hela tiden, man tar luckorna när de finns liksom, och försöker vinna ronden hela tiden. Varför är Alves en favorit på Unibet? Det är en bra fråga. Jag vet faktiskt inte. Det är, alltså, för mig är den här matchen väldigt jämn. Liksom. Eller hur? Så att, nu har de ganska lika oss, men han är ändå favorit. Och jag tänker, med tanke på att Kampmann har ändå slagit den som slog Alves sist. Därför menar, det är ändå lite sådär att då har de analyserat att den här matchen då skulle på något sätt vara till Alves fördel. Jag vet inte om det är helt säkert. Nej, jag vet inte heller. Utan jag... Det blir en tuff match. Ja, absolut. Det är en kul match, helt klart. Ja, jag ser fram emot den. Jag tycker det ska bli kul att se. Det ska bli. Dansstål. Ja, men det är lite så. Det fattas bara dansk skalle där inne, men man får inte utnyttja det vapnet i Nej, det har plockats bort. Annars hade det varit, säkert varit hans smeknamn. Det hade varit Danish Head istället för Hitman. Jag vet inte, Danish Head, det låter inte så. Det kan ju tolkas som något annat också. Jo, absolut, absolut. Och dessutom nästa match är en flugviktsturnering med två stycken semifinaler, där den första matchen är mellan Josef Benavides och Yasuhiro Urushitani som ska mötas. Simon. Ja, vill du prata om den matchen? Så ja, Urushitani, han är ju faktiskt tre i världen och en enorm underdog här, vilket är ganska så här suspekt. Benavides å andra sidan har sett riktigt bra ut. Han går ner nu i viktklassen, så att, till den här viktklassen. Och det känns som att, jag börjar med att säga att jag tycker det är kul att det blir en ny viktklass. Det är alltid tråkigt när man ser folk liksom få vara i en viktklass där de inte hör hemma riktigt. Josef Benavides, en 15-2 i rekord, 1,63 lång, 1,65 cm räckvidd, 1,10 på Unibet i dagsläget, mot Yasuhiro då, som har 6,25. Alltså det är otroligt ovanligt. Jag vet att när Bjelkeden mötte Diego Sanchez så hade han inte ens så högt odds, och då på kort varsel. Men det var inte många som trodde där att det skulle gå bra. Är det för att de inte har koll, eller vad tänker man så här? Nej, alltså... Är det Benavides så jäkla grym? Så jag har faktiskt ingen aning, jag vet inte. Han har ju en hel del raka vinster också, han japanen. Så att, Ja, men det är kanske inte sant. Men japaner brukar oftast ha svårt mot brottare framförallt. Och Benavides har ju en brottarbakgrund och sådär. Så att, tänker man att det kanske är det som spelar in, att de tänker att han ska bli kontrollerad hela matchen och så här. Men ja...
generellt så har det inte alls gått så bra för japaner överhuvudtaget i UFC. Man kollar. Så att kanske dels där också. Det finns lite olika teorier om det där. Dels att de är ofta mindre i klasserna. Nu är inte han det, men ja. De är liksom... De flyger långt och sådär också. Ja, men sen så kollar man liksom stilmässigt så har ju... De har ju svårt för brottare, som du sa, liksom amerikanska brottare och sådär. Japaner var oftast... De är ju duktiga, alltså de är ju riktigt duktiga tekniska fighters liksom, och gillar att ligga och spela guard och sådär. Vilket gynnar brottarna väldigt mycket och sådär, så att därför inte går så bra för dem. Det spekuleras lite också att buren är lite i deras, alltså inte i deras, till deras fördel liksom. De har ju ring där borta i de Japan. Flesta galen i alla fall, det finns några, men ja. Så att ja. Hur mycket påverkar jetlagen? Den eviga diskussionen, det har varit väldigt mycket diskussion om just jetlag för japanerna. För att nu, vad gjorde de ändå bra i hemma i USA? Du som var nu i Japan. Nej, men absolut, jetlagen spelar en del liksom. Det gör. Så påverkar den dig mycket? Nej, det gör det inte. Men jag var ju liksom, jag åkte till Australien och fightades. Då kände man av det liksom, när de längre reser. Men det är mycket liksom, har man gjort det ett par gånger så är det inte lika farligt längre. Så när jag åker till USA så går det över ganska snabbt. Var det värre i början? Har du vant dig mer nu? Det var mycket värre i början då. Det satt ju i liksom längre och svårt att somna och liksom, man vänder på dygnet mer eller mindre liksom. Så att, men nu är det ju helt lugnt alltså. Nu kan jag liksom kontrollera på ett helt annat sätt och så. Det är mycket rutin liksom. Kroppen känner igen det. Jag vet, när vi åkte till UFC 130 så jag blev normal samma dag som galan var. Tog en vecka. Jag var helt förstörd i huvudet. Alltså. Ja, jag somnade jättetidigt och vaknade så 3 på natten hela tiden. Jag fick ingen rutin alls. Sen när jag åkte hem då hamnade jag i dygnsfas med det, som var en vecka till när jag kom tillbaka till Sverige. Så det var kaos. Men ja, får se hur det blir på nästa resa. Men det är en intressant match, helt klart. Och då har vi en kille som har mött en av dina polare, ingen mindre än Demetrius Johnson, som möter Ian McCall. Faktum är att både Ian McCall och Demetrius Johnson har mött Alex polare Dominic Cruz, och båda har förlorat på enhälligt domslut. Du har Demetrius Johnson 14-2 i rekord. Han är lite kortare än Ian McCall, men har en bra räckvidd, 170 cm. Han förlorade sist mot Dominic Cruz. Han är 1,25 på Unibet just nu. Och Ian McCall, som är etta i världen faktiskt i den här viktklassen på Fight Matrix, han står 3,70 på Unibet, så det är också så här lite suspekt. Men det känns som att oddsmakare har inte riktigt heller koll på den här viktklassen. De har inte kört med en förut i UFC och lite sådana saker. Den är ny. Ja, precis. Och man ska också säga att Demetrius Johnson, han har varit stor i viktklassen över så här, men nu går han ner han har varit liten snarare i viktklassen över, och nu går han ner och förväntas vara ganska stor i flugvikten. Så att, men Ian McCall tycker jag är en cool kille alltså. Häftig bakgrund och lite sådär, lite annorlunda. Vad tänker du? Dominic Cruz, det är inget fel att förlora mot honom liksom. Nej, han är ju champ. Så han är ju bäst i världen liksom, i bantamweight. Så. Ja, han är verkligen bäst. Och han har ju dominerat liksom, alla han har mött, mer eller mindre. Så, att, så jag vet ingenting om han är Amakal för sig. Men den här matchen så måste jag sätta på Demetrius Johnson. Alltså. Ja, för att du har sett honom och lite så här. Han är tuff plott och allting. Men jag tycker ändå att man kunde se... Det finns ju ändå ett sätt man kan se hur man ska spöa Demetrius Johnson. Och det är att titta på matchen Dominic Cruz för Ian McCall. För Dominic Cruz lyckades ändå dominera honom, ta honom på det som han är stark, de områdena han är stark i brottningen. Det Dominic Cruz kunde göra, det var att han kunde, alltså han kunde ju brottas med en brottare, för han är så mycket större liksom. Han är ju, alltså Dominic Cruz är en grym teknisk fighter och liksom ett driv som ingen annan har liksom. Men den här fighten så var med lite avvaktande i första och sådär. Och sen lyckades han brottas ut DJ liksom. Och det är oftast det DJ är bra på. Så att, men det var ju på grund av att han är så stor och i viktklassen då. Var du där Dominic och såg? Nej, jag var inte där på plats, men jag var i San Diego då. Så att han kunde brotta ut och kontrollera DJ liksom. Bara för att han är så stor som han är liksom. Så att, ja, nej, jag trodde på Demetrius Johnson faktiskt.
Nu har vi tipsrader. Får se om Simon spikar rätt den här gången, så han slipper krypa till korset nästa vecka. Det är inte lätt en vecka innan, ska jag säga. Men till mitt försvar. Nej, men jag tror att faktiskt Ian McCall kommer ta hand om Demetrius Johnson, även om det är svårt att säga. Ian McCall gör debut i UFC och det finns många aspekter där som handlar om. Men jag tror att han är underskattad. Han är etta i världen av en anledning. Han har spöat väldigt bra personer. Han har spöat Josier da Silva bland annat. Han är grym på många sätt. Så jag tror på Ian McCall. I den andra semifinalen då tror jag att Josef Benavides faktiskt kommer ta hand om Urushitani. Även om Urushitani är någonting man kan titta lite på och kanske lägga något litet spel på eller sådär. Men Benavides känns som ett säkert, som en säker vinnare i den matchen. Slutligen så tror jag att Martin Kampmann faktiskt kommer ta hand om Alves, men det kan gå precis hur som helst den här matchen, och det gör en jävligt bra också, gör en spännande. Mm. Och min rad på Unibet ger 8,42 gånger pengarna. Hur tänker du då? Nej, alltså den matchen, Martin Kampmann mot Alves, det kan gå hur som helst alltså. Det kan gå precis hur som helst. Kan det. Tycker så, alltså stående så är båda väldigt jämna liksom. En kamp man har väl en liten edge på marken. Så att det är min röst går till kamp man faktiskt i den matchen. Och resten av dina rader då? Sen tror jag på Benavides också. Det är väl han som har gjort den jämnaste matchen mot Dominic Cruz. Så att jag tror på honom och sen tror jag på DJ. Så att jag vet inte så mycket om han i Amakar, men jag tror på DJ och liksom när man sätter honom, det liksom han, det finns liksom ingen som har det drivet och är så snabb som han är. Nu går det ju snabbt i flygvikten, men han är liksom han är sjukt snabb. Ja, han är så, att, så jag tror på DJ. Mm. Min rad på Unibet ger 2,84 gånger pengarna. Fegis. Nej, jag skojar bara. Better be safe than sorry. Ja, precis. Vi får se nästa vecka. Vi får se. Och glöm inte att om ni signar upp på Unibet via Kimura.se så får ni 120% att spela för. Där kan ni räkna ut hur mycket det blir. Med era små miniräknare där hemma, i en iPhone, smartphone, vad ni nu har. Och vi har en tittartävling varje vecka. Ni tippar på de här tre matcherna som vi har. Och matchen mellan Court McGee och Konstantin Filipovu. Och vad kan ni vinna då? Jo, Kimura t-shirt och fetaste hörlurarna från Steel Series. Igen! Inte illa. Om jag har jag inte rätt om jag säger att jag har sett dig gå in med de här hörlurarna en gång? Ja, de är riktigt bra. Mm. Nu ser, till och med Alex har de här hörlurarna när han lyssnar på sin musik. De är Alexander Gustafsson approved. Så det är bra. Nu vill vi höra om det, Alex. Mm. Det går bra. Ja, nej men jag ligger i. Mm. Spännande alltså. Hela grejen måste vara jävligt cool. Hur har du känt det nu? Alltså sen du fick reda på matchen och allting. Alltså hur har ditt liv förändrats? Det vill jag verkligen veta. Nej men liksom faktiskt ingenting, utan jag folk kommer inte fram och snackar om det här. Jo, det gör alltså det, liksom det gör det. Folk kommer fram och så där. Det gör det absolut, men liksom i övrigt så jag kör på precis som jag alltid har gjort och liksom kör mina rutiner. Men det är en grej, du håller dig mjuk och liksom så här försöker, eller hur? Och försöker liksom inte så här låta sig stiga över huvudet. Ja, nej. Jag utan, också. Utan liksom jag gör någonting jag tycker om att göra liksom, och liksom jag kör min grej liksom, och det har funkat hittills så. Hur länge innan det blev officiellt visste du att UFC skulle till Sverige? För det var en evig debatt ganska länge. Jag hade faktiskt ingen aning om det, utan jag fick väl reda på det samtidigt som ni fick det, så att, Spännande. Och hur var det när du fick matchbeskedet av vem du skulle möta? Nej, jag blev glad alltså. Det var ju alltså, det hade man inte kunnat trott för liksom 6 månader sedan, att man skulle få gå main event i Globen liksom. Så att, mot en kille som Lil Nog. Så att det är spännande alltså. Man känner sig väldigt motiverad och ser väldigt fram emot det. Så att. Hur tränar du inför den här fighten? Är det någon ny strategi eller kör du på som vanligt? Den enda skillnaden är väl att jag inte kommer till San Diego den här gången, utan jag åker till Vegas. Men det är ändå bara för grabbarna. Ja, som är i San Diego, de är på Vegas nu för att spela in det här tufft då, med Dominic Cruz.
Kör du med, fortfarande med samma team? Eller? Jag kör med samma team, absolut. Okay, bara med, ni är i Vegas. Team Alliance. Att, okay. Men de är uppe i Vegas nu, så istället för San Diego så åker jag upp dit och kör med dem. Då, så att, just det. Får sparring och så. Så är det 3 veckor. Och jag åker nu på söndag och kommer hem sista veckan i mars. Då. Vilka åker du med? Det är jag och Pappi och sen Christian Lexell. Och sen är det min huvudtränare Andreas Michael. Då, så att, så det ska bli roligt. Jag har ju min sponsor Badboy då, som styr upp boende och bil och allt sånt där. Så att det, liksom det är redan fixat när vi kommer dit. Det måste vara skönt att känna liksom att... Ja, det är riktigt, riktigt skönt att ha allting fixat. Och det är bara att lägga fokus på träning och bara köra. Hur ser en träningsvecka ut? Det kan variera, men den här veckan till exempel så i morse så körde jag burarbete på Undisputed då. Jag har lånat deras bur och så. Sen kör jag på klubben då. Nexus Fighter Center ikväll då. MMA-pass med Jesper Hallberg. Så att det är en typisk tisdag. Och sen imorgon så har jag ett pass med Andreas då. Sen har jag ett pass med Max Philipsson. Min grappling jiu-jitsu-tränare. Så att jag tyckte det var intressant att vi hade Andreas Michael här, du kanske såg när han var gäst. Mm. Han sa ju det att er uppgift egentligen, ni ska bara dyka upp, allt ska vara färdigt. Mm. De liksom, hur funkar det så? Ja, det är så det funkar. Liksom. Det, alltså, han styr allt, fixar allt. Och, så det enda jag behöver tänka på det är att prestera. bara kötta. Ja. Jag är lyckligt skattad som har Andreas då, på min sida. Och vi har ju liksom vi har ju den bästa klubben i landet liksom. Nexus Fighter Center där. Jag har dels Andreas Michael då, som är min huvudtränare, Max Philipsson och sen Jesper Hallberg. Alla grabbar på klubben, jag kör ju med Nico och Christian Dexell och Jonathan Westina och Claes Bevel och vi är ett helt gäng som kör där då, så att... Kommer många också dit? andra personer så här? Ja, vi har ju Pappi nu som kommer dit och så. Som kör och sen svänger ner lite då till Pankrast och får sparring där för Omar och gör en krut och man ser den blad och så. Det är klart, det är bra. Mm. Ja, men vi har ju nu ett gäng personer i USA. Absolut, det är bara liksom ge och ta. Menar, liksom kliva ner på andra klubbar och träna och testa nya grejer och så. Det är bara positivt liksom. Är det många av de andra killarna som nu har fått husenkontrakt som har pratat med dig lite så här och fått råd och sådana där grejer? Nej, alltså, vi snackar ju lite så här. Och de kan väl höra, de frågar väl typ hur det känns och så där. Pappa har frågat mig och så liksom. Innan han skulle gå och så. Då, så att, men jag menar, vi håller en sån hög standard liksom. Så att, jag vet att varenda svensk kommer kliva in 14 april med ett stort självförtroende liksom. Så att, hur förbereder du inför den här matchen nu? Alltså Lil Nagy, han har ju sagt att han vill stå med dig. Mm. Det är det han vill göra, men han är ju ganska farlig på marken också, vet vi. Mm. Nej, alltså jag... Liksom den stora grejen, liksom, stora eller stora, stora. Han är ju southpaw liksom, och de är ju svåra att hitta i sparring. Då. Så att det är väl liksom dels det jag tränar för mycket då. Och sen är det precis som vanligt. Jag kör boxning, kör grappling, brottning. Liksom vi bygger en gameplan. Men han har ju utpräglat boxning verkligen. Alltså inte kickboxning utan boxning så här. Kört i Kuba och liksom så här. Och det måste vara lite kul. Andreas måste tycka det är rätt roligt också. Nej, absolut. Alltså, det är det största testet i min karriär. Och, alltså, jag är ju hur glad som helst över det. Alltså han är en boxare. Jag har fått möta brottare de senaste 2 matcherna. Så jag är skitglad för att möta en boxare och få testa mina egna skills mot honom. Som har såna, så mycket rutin och liksom... Jag måste fråga om vinsten mot Matusjenko. Det var ändå nyårsgala. Hur kändes det där? Det måste jag vara i... Nej, det var helt otroligt. Alltså. Det var, jag kommer ihåg, jag klev in i buren och sen typ, jag tror han slår någon kombination. Jag skickade någon spark, typ, träffade hans armbåge så jag fick asont i foten. Jag kände bara stack till. Man brukar annars inte få ont för det är så mycket adrenalin i kroppen, men då stack det till. Liksom. Bara, shit, vad är det där? Det här, jag kan inte hålla på. Jag kan inte gå matchen med det här, liksom, för det svunnade verkligen upp. Liksom. Det var på min höger fot. Så hör Andreas upp med garden och slår 1-2 när han kommer in. Då bara okej, upp med garden och sen 1-2. Jag slog vänstern, så man har ju lite av tunnelseende. Så jag slog vänster, sen bara försvann han. Typ. Var tog han vägen någonstans? Här? Så bara, han ligger där, typ. Då tänkte jag liksom, jag kommer aldrig släppa upp honom. Så jag på liksom, och gav en panda tills jag fick vinsten. Då. Så att det var helt otroligt.
Jag såg faktiskt en match i min iPhone, kommer jag ihåg. Jag var borta i Norrköping och så lyckades jag hitta någon så här länk där jag kunde se den. Så det såg ut, jag bara, shit! Lite kass kvalitet, men man kunde se allt. Nej, alltså han var ju stark. Jag känner han gick på någon nedtagning. Jag försökte gå på någon nedtagning och sa, fast det var helt lugnt. Alltså. Men stabil liksom. Och så. Ja, vad häftigt. Det var riktigt roligt. Hur var trycket i arenan? Ja, det var bra. Det var riktigt bra. Det var... gå i Vegas, det är liksom det har man liksom att man, alltså, det går inte att jämföra med en annan UFC-gala typ, som i England eller som i Philadelphia eller liksom, utan det, Vegas är Vegas, det är ett speciellt ställe att gå match på. Svårt att förklara, man måste vara där för att känna trycket liksom, och på MGM liksom, och ja, det var en ny erfarenhet liksom. Det är skönt för mig också, för jag känner att jag kan liksom ta den pressen nu och så att det liksom, det är bra. Känslan Globen då? Alltså det blir historiskt. Det du gör är historiskt och du går även main event. Ja. Nej, alltså det kommer bli maxat. Alltså. Det kommer bli helt galet. Är du förvånad att Globen sålde ut så pass snabbt? Både ja och nej. Liksom. Jag vet ju att liksom, hur stort MMA är liksom, och hur snabbt det sprider sig. Och så, men 3 timmar, liksom, det är... Men väldigt kort tid. Så att en fotbollsmatch eller en hockeymatch säljer ut så fort liksom. Om vi tagit säljer ut det. Nej, hockey säljer jättedåligt. Det är bara om det är final, det är först då de börjar sälja, men så det går inte så där snabbt. Där säger liksom sin sak. Det är ju... Nej, men det är ju, det är liksom, det är, som jag sa tidigare, jag är liksom supermotiverad. Det är en vinst som gäller liksom. Du känner att Sverige är i ryggen eller? Ja, absolut. Men vad jag tänker på, vi har ju Jürgen Krut. Han möter ju en kille som du har slagit. Har inte han snackat med dig lite om det, eller nej, han kanske ser själv hur du gjorde och försöker. Nej, men vi har ju snackat lite också så där om Cyril och så där, och ja, vi har gått igenom lite små grejer så, men jag menar, Jürgen har så mycket rutin och han kommer demolera Cyril liksom. Det är din prediction här. Ja, jag kan ta det. Ja. Så att han har så mycket rutin. Han är liksom, Jürgen är liksom, han är bra stående, vilket alla vet. Han är riktigt bra, men liksom grappling och brottning och så, han är utvecklas hur mycket som helst. Han är ju riktigt bra. Så att han kommer, vilket inte Cyril verkar ha gjort riktigt, så att, nej, precis. Så det är väl, det är lite på grund av det här kommer jag. Just att han förlorar liksom. Han har ingen nedtagningsförsvar, ingen submissionförsvar, ingenting så. Men det roliga där var ju att du tog hand om honom stående först liksom. Så var det. Men det måste kännas skönt. Han är världsmästare i thaiboxning. Ja, och du liksom, du kanske inte lekte med honom, men du tog verkligen hand om honom, dominerade honom. Nej, alltså, vi hade jobbat stenhårt för den matchen, och det var ju strax efter min förlust också, så att jag var ju riktigt motiverad och liksom, vi jobbade jättehårt, var borta jättelänge, och jag och Andreas då. Så att jag hade verkligen ingen för att slå honom den kvällen, så det var bra. Hur är Dana White? Jag tänkte mot dig. Det är så här, jag tror aldrig, alltså man får se honom i intervjun. Jag intervjuar honom själv. Han är jätteskön och kille att intervjua. Han är ju jättetrevlig. Liksom. Men hur är han bakom kameran? Alltså, jag vet liksom, jag har aldrig haft den här personliga kontakten med honom. Så jag har aldrig suttit med och snackat med honom. Utan det har bara varit när han har haft sina tal liksom, mina matcher och sådär. Han samlar alla fighters som håller till att ta. Han går igenom lite grejer och peppar oss lite så här motivationssnack liksom. Så att, men han är ju liksom the big boss liksom. Men hur tänker folk på den där pep-talken? Det ingår såklart alltså, bara i grejen, men alltså, är folk sega eller så här, för det är det efter invägningen eller före? Ja, det är strax efter invägningen. Ja. Så folk, vissa är lite trötta då, måste vara, så. Nej, men man blir ju motiverad liksom, och även där nämner han ju hur mycket bonusarna ligger på. Man är ju motiverad alltså, man får puls direkt när man börjar snacka liksom. Då vet man att det är game day. Ja, det är nice, härligt. Game day som lite payday också. Precis. Vissa kan ju öka sina löner ganska grovt om de sätter absolut. Alla. Absolut. Jag menar, du kan få in 2 bonusar liksom. Fight of the night, submission of the night eller knockout of the night liksom. Det, har du fått någon bonus? Nej, jag har inte fått det. Men du skulle kunna fått det, du har ändå avslutat och då har liksom... Det har alltid varit så här att yes, nu kommer vi få bonusen liksom. Det här var helt säkert, det 100%, och sen typ matchen efter mig så någon som typ tog knockaren i ena killen. Sen mittar han den och sånt där.
på ett bättre sätt. Så att, ja, men det kommer, det kommer. Ja. Det viktiga är vinsten. Vi håller tummarna för att det blir det i Globen. Det blir det nog. Ja, det är spännande, alltså. Riktigt kul. Jag måste bara fråga lite snabbt. Så håller du någon speciell kost nu innan? Nej, utan jag... Nej, så, nej, egentligen inte. Utan jag käkar pizza. Husmanskost. Ja, nej, inte det. Jag försöker undvika skräpmaten. Då, men, nej, husmanskost. Liksom. Kött och potatis. Hur mycket påverkar skräpmaten dig negativt? Kan du känna det om du käkar skräpmat? Nej, alltså, jag brukar undan med lite skräpmat ibland också. Liksom. Det, jag hanterar det ganska bra. Men, hur mycket går du ner då, ungefär? Ja, nu ligger jag på en 104 kanske. Så jag tappar väl en 10-12 kilo typ. Mm. Det är bra. Om du skulle få ranka dig själv i din division. Mm. Var ser du dig själv ligga? Nej, alltså jag ser mig själv ligga där den officiella rankingen har lagt mig liksom. Någonstans 10 någonting. Ja. Mm. Men efter den här matchen så ser jag mig själv liksom topp 5. Då vill jag möta efter den här lilla matchen nu så vill jag möta bara topp 5 killen. Jag liksom vill ta det här bältet snart. Klättra upp till John Jones. Ja, precis. Så att nej, alltså jag vill ju möta bättre killar hela tiden. Och ja, topp 5. Ser du något hål i John Jones game? Ja, så gjorde jag, absolut. Liksom, det är ingen hemlighet. Han är ju farlig på sin distans. Om man ger lite utrymme att jobba. Så då är han är väldigt pricksäker och farlig. Du har bra räckvidd du också. Så det är där. Det, jag har sagt det förut att jag tycker John Jones är som boss i slutet på dataspelen. Alla vill komma dit. Så känns det som med dig också nu. Nu vill du så här, du går upp en level hela tiden. Jo, precis. Jag levlar upp här. Alltså. Nej, men det är lite så. För jag menar, och det är också i ärlighetens namn. Skulle du mot all förmodan förlora mot Lil Nog, kommer du inte gå ner speciellt. Alltså, det är det också. Det måste kännas skönt att möta ändå de som är där uppe. Mm. Liksom. Ja, absolut. Men till John Jones där liksom, jag då lägger press på honom. Lägger press och sen har kondi som ett hjul liksom. Du ska kunna jobba i fem ronder stenhårt. Inte bli trött, hålla gameplan och bara lägga press. Träffa han hårt. Så att, det är min taktik mot John Jones. Så att hoppas han inte ser det här nu. Ja, precis. Ja, precis. Och vad tror du förresten om den matchen Rashad mot Johnson? Men Rashad slog ändå Davis. Men det... Nej, alltså, jag tror ju John Jones kommer vinna den här matchen. Men Rashad, alltså, han är bland de bästa alltså, light heavyweight som finns. Rutin. Någonsin. Rutin, alltså. Och de namnen han har slagit. Och så, man kan aldrig räkna ut honom. Utan har han en bra dag så är han livsfarlig. Alltså. Hur tänkte du innan den matchen där mot Phil Davis? Tänkte du att, trodde du på Davis? Eller? Ja, jag trodde faktiskt det. Men jag tränar med Davis hela tiden och med Phil. Och han är riktigt bra. Det som hände, jag vet inte, det var liksom inte Phil. Utan det var någon helt annan person som var i buren mot Rashad. Där, utan ingenting stämde. Och liksom, han var lite timing stämde inte och han var inte riktigt, han kom inte in i flowet riktigt. Jag vet inte vad det berodde på, men jag misstänker att det kan vara pressen och han har haft så lång uppehåll från tävlandet. Och sen bara möta en tvåa i världen liksom. Så att, det var en tuff matchning, väldigt tuff matchning också för Phil. Men han kommer komma tillbaka starkare. Så att. Säkerligen. Okej, Alex. Nu har vi kommit till tittarfrågorna. Så jag börjar med, ja, du gav egentligen svar på det, men vi kan bara ta det så det blir helt korrekt. Allan Po frågar, vad går du runt på för vikt normalt? Ja, men 104-106. Där någonstans. Och då kattar du till? 93 sen. 93, okej. Det här är en ganska bra fråga faktiskt. Kebab. Skräpmat undrar, varför hade du olika fotarbete i Hamill och Matuschenko-matcherna? Jag vet faktiskt inte. Ingen aning. Nej, utan jag var lite mer nojad för Hamill på något sätt. Jag var lite rädd för hans nedtagningar.
alltså, jag var ju mer skrajare för Hamilton än Matyshenko, så jag hade mer liksom, jag kunde stå mer framför honom, Matyshenko. Och det var dels det var där. Jag var mer skrajare för Hamilton och därför rörde jag mig mer. Okej. Okay. Då ska vi se. Där, Miss Lee. Kommer du vara nervös när du går matchen eller kommer publiken bara hjälpa dig fram till framgång? Jag kommer vara nervös, det är man alltid. Men liksom, det är ju, ja, med publikens hjälp så kan man ta så långt som helst. Sen har vi kebab igen. Vilken typ av motståndare föredrar du? Brottare, boxare, etc. Jag skulle säga boxare. Det är mer en fight för fansen. Okej. Okay. MMA Sweden. Har du planer på att gå upp till tungvikt längre fram i karriären? Nej, inte än. Inte än på tal. Alltså. Vi får se. Vart jag någonstans om 10 år. Mm. Kanske det är värt att tänka på. Rudan. En aspekt av MMA som du tycker du måste förbättra. Och fråga nummer 2. Hur bra haka har du enligt dig själv? Och så har han gjort den. Mm-hmm. Nej, alltså liksom någon speciell disciplin jag måste bli bättre på, eller vad det ni menar? Ja. Nej, alltså jag behöver bli bättre på allt. Jag är inte fullärd någonstans, utan det är en evig process. Sen så tror jag att jag har ganska glasig hake. Nej, utan jag vet faktiskt inte. Jag har inte blivit testad så. Så det är klart, alltså. Man får ju smälla på sparring och så, men det är annat en match. Jag har inte riktigt blivit testad så. Ja, men jag tänkte bara med disciplin där som förbättrar. Förut var det ju brottningen lite som så här, Phil Davis avslöjade det, att du kunde jobba lite där. Liksom. Men du har ju jobbat så jävla hårt med det nu, eller? Du har ju... Nej, alltså, jag skulle säga att alltså, jag har blivit mer jämn. Mm. Förut så var jag ju boxning, brottning och sen typ grappling. Typ, nu har det blivit lite så här typ. Det har blivit lite jämnare. Men liksom, jag är inte fullare förrän jag är typ... Alltså det går aldrig att bli fullare. Det är det som är skärm med MMA. Det är hela tiden en evig process att bli bättre. Och det är så många olika stilar och discipliner. Och, alltså den dagen typ, du slutar ta in saker och den här motivationen till att lära dig mer. Liksom, när du inte har den längre, då är det bara att lägga ner. Jag vet att när Musse var här och Musse Hasselvall, han sa det att han träffade dig på någon läger när du inte var speciellt gammal. Och han såg redan då att du hade någonting. Han säger det är svårt att säga att han visste inte att du skulle gå till UFC kanske, men att du hade någonting. Och då var det ju grappling. Ja. Sådär, så att nej, du började som grappler, eller hur? Nej, boxare. Ja? Boxare. Och sen så körde du... Alltså, allting kom ju liksom automatiskt. Det var ju MMA liksom. Och jag var med på alla grappling-turneringar jag kunde och... liksom mot till USA för brottas och så det är liksom, man får jobba på det hela tiden liksom. Och bara, man måste bli bättre, testa sig själv hela tiden och hitta nya sparringpartners och liksom, det är en evig process det där. Är det din uppmaning också till andra som vill komma upp att så här, ställa upp i tävlingar, köra olika discipliner? Alltså, tävla så mycket du kan, i allt du kan, för det är liksom bara bra. Det är rutin och liksom, man har ett mål också. Man blir så mycket mer motiverad att träna hårt. Man vet att man ska ställa upp och tävla. Så. Så att... Janne har en fråga här som går lite hand i hand med det du säger. Vad måste du mässa upp för mot Lil Nog? Han har ju en stenhård vänster och sen hans jiu-jitsu. Det är det. Sen har han en följdfråga här också. Har ditt liv förändrats nu när du har fått den här matchen? Nej, det har det inte. Utan det... Jag kör på gamla rutiner. Det är bra. Risto frågar, vad får du i lön och sponsorer ungefär på en vanlig match i UFC och på denna? Du måste tjäna bra med deg nu, va? Ja, jag har min Lamborghini här ute. Nej, utan det går ju runt liksom. Jag kan leva på det. Jag blir inte rik på det, utan, men jag behöver inte jobba. Så att det... Liksom, jag får in lite pengar och sen får jag ju dela upp det i månadsvis så att man har en budget att leva på. Så är det. Slutligen, Erik har ställt din tuff fråga, så nu, det här får du verkligen tänka efter noga på.
Steven Seagal versus Chuck Norris, vem tror du vinner fighten? Ja, det är en tuff fråga. Alltså, det är, ja, den är hård, alltså, det är allvarligt. Den måste man sedan mysa på lite. Alltså. Nej, alltså, jag tror ju jag tar stenhårt på Steven Seagal. Alltså. Uh-huh. Jag tror han har edgen. Han är fortfarande aktiv. Mm. Precis, så här, han kan finger, du vet, så här, ja, sånt, ja, som man inte får göra i USA. Han har den där Anderson Silva-grejen också. Ja, precis. Så att, det, hans glajer också, det, ja, hans skinnjacka, ja, liksom. Han är farlig. Så att, striker versus grappler är det i alla fall. Mm. Ja, ja. Han utnyttjar dem, han kommer bara kasta alla. Mm. Ja, slänger dem. Jag vill bara påminna våra tittare om att vi har våran Las Vegas-tävling. Och mer information om den får ni nu. Ni har väl inte missat våran Las Vegas-tävling. Där en vinnare kan vinna en resa för två stycken till Las Vegas. Hotell och biljetter till UFC-gala. Det ni gör då är att ni går in och gillar Facebook. Följ oss på Twitter. Och in och kommentera så mycket ni kan på kimura.se. Men ni hittar exakt all information på Kimura under fliken vinner resa till Las Vegas. Jag tycker du har en skön bad boy, lite representerar Hulken t-shirt. Precis, min favorit. Ja. Vilka är de andra sponsorerna du har? Alltså jag har ju bad boy då, som är mina huvudsponsorer. Och så. Sen har jag ju en del företag som hjälper mig, liksom hjälper mig i min karriär liksom. Och det är ju dels bad boys, sen har jag ju Peugeot hjälpt mig också. Peugeot Väsby, Peugeot Haninge. Som sponsrar mig med, hjälpt mig med min bil där och så. Så att riktigt, riktigt grymma grabbar. Sen så har jag ju... Är de fans av MMA? Så här? De ser liksom, de vill vara med och okay. Liksom lägga in sin del i det. De ser ju att det är nya liksom, och de är väldigt intresserade också och sådär, så att de är riktigt tunga alltså. Mm. Så sen så har jag Jab då, som jag hämtar kosttillskott och så då. Bästa kostbutiken i stan alltså. Och sen så klubben Nexus Fighter Center, mina tränare Andreas Michael, Max Philipsson och Jesper Hallberg och sådana alla grabbar där. Ni kom match nu på lördag tror jag, så vi får hålla tummarna där. Så har vi Jonathan Westin, Claes Beverdöv och Christian Lexell. Mm. Så att det här blir ditt tacktal nu. Annars hade du kanske fått hålla det på Kampsportsgalan, men du kommer vara i USA då. Ja, precis. Jag kommer hem den 26, så jag missar den precis. Men det är väl en ära att bli... Du fick pris förra gången. Mm, nej, men alltså bara att få bli nominerad liksom är nära. Det är en väldigt feedback liksom. Mm. Det är någonting jag tycker om att göra liksom, och sen blir man nominerad för det. Så det är grymt. Det är grymt alltså. Vi håller tummarna för Kampsportsgalan och Globen. Alex, jättekul att få ha det här. Tack så mycket. Tummarna. Tummarna med. Simon, som vanligt, jättetrevligt. Fan bra. Ni där, jättekul att ni följer oss. Ni vet exakt var ni hittar oss nästa vecka, samma tid, samma plats. Tack så mycket. MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet.com, av spelare för spelare, Steel Series och Orkbyte. Glöm inte att ni kan se UFC-galorna på kimura.se för endast 99 kronor.